Vi har det mycket sorgliga beskedet har nått oss, alltså att folkkära författaren Bodil Malmsten har avlidit. Och nu ska vi ha med Daniel Sandström som är förläggare. Välkommen till sändningen. Först och främst, hur tog du emot det här beskedet? Jag tog emot det med stor sorg, och nu har vi känt till att hon har varit sjuk en längre tid, så att jag på något sätt så känns det väl också så när en person som har varit svårt sjuk går bort att man tänker att ett lidande är över, men det är klart att det här är en otroligt sorglig dag. Hon var ju väldigt folkkär. Hon reste ju runt också under en period i sitt liv och runt om i Sverige och läste upp det, bland annat sina diktsamlingar och så vidare. Vad är det du minns framförallt med Bodil? Alltså jag tror att folk kommer att komma ihåg Bodil som en unik röst i svensk poesi som är fullständigt oefterhärmlig. Det kan låta som en klyscha, men det finns ingen annan som henne. Hennes diktion, hennes röst och hennes sätt att göra poesi av det hon hade på hjärtat har ingen annan kunnat göra. Hon har alltid varit också en solitär, märksam, som har inte följt de här andra litterära spelreglerna. Att hon har skrivit bloggböcker, hon har skrivit en dikt som är helt anpassad till hennes person. Också, jag tror också att hon har varit en brygga för många mellan lyriken och andra uttryck som popmusiken och en slags vad ska jag säga, en vägvisare till språket också. Hallå? Ja, du är med oss igen. Jag tror vi tappade det bara. Vad sa du? Du sa att hon var en vägvisare till språket. Till språket, ja. För många så lyrik kan uppfattas som svårtillgängligt. Bodil var alltid rakt på och direkt på ett sätt som gjorde att det gick rakt in i hjärtat. Det är ingen tillfällighet att hennes sista diktsamling hette Det här i hjärtat. Hon hade den här sångens omedelbarhet. Och om man tittar då på just hennes författarskap, det är ju inte bara poesi och dikter, det är även skönlitteratur, hon har skrivit roman. Hon hade en enorm bredd också. Men jag tror att oavsett vilken genre som hon använde så skrev hon på ett sätt som var väldigt nära den röst som var just hennes, att man kunde alltid höra hennes röst i det hon skrev. Och dikterna kunde också läsas som en slags roman om man ville det, och romanerna hade också starka poetiska inslag. Och sen så på samma sätt när hon skrev sina bloggböcker, så att det finns på något sätt, så är hon sin egen genre. Och om man tittar på den senaste åren då cancern tog tag och tog ett grepp om hennes liv, då vände hon sig mycket till bloggens värld. Hur skulle du vilja sammanfatta det? Jag kan bara konstatera att hon var alltid en del av sin samtid. Hon var alltid också politiskt närvarande. När saker och ting hände i omvärlden så färgade av sig på det hon skrev. Och hon var på något sätt också ett tidsvittne där hon kunde också bli en del av de sociala medierna och få det som en naturlig del av hennes övriga uttryck. Så att hon, på det sättet var hon alltid väldigt samtida också.